hur tycker du att säsongen har varit? Ja, det har gått jättebra. Det har gått över förväntningar, helt klart. Jag har hunnit med en hel del. Jag har vunnit och kraschat och varit på OS och åkt dåligt och åkt bra. Ja, det har varit en fantastisk säsong och lärorik säsong framförallt. Hur kändes det att få åka till OS? Ja, det är ju en dröm att få vara med på OS. Det var ju många som målade upp dig som en medaljkandidat och såg det som ett misslyckande. Såg du själv det som ett misslyckande? Nej, absolut inte. Har man lite kunskap om idrott och om våran sport så vet man att jag inte var någon medalj. Eller jag hade medaljchans, absolut. Du har vunnit en hel del World Cup-segrar. Alltså. Ja, två innan hade jag vunnit och det var mitt andra år som skikrossåkare. Så att, ja, det är klart, det hade kunnat gått bättre men det hade kunnat gått sämre också. Så att. Vad tror du om SM-tävlingarna nu här i helgen? Det ska bli jättekul. Vi har kört läger här innan och det är många duktiga åkare som testar på skikross första gången och som har kört lite grann innan. Och, ja, jag tror det kommer bli jättekul och jag hoppas att det blir lite publik här och kollar också. För att det är Sverige-eliten och även lite norskar och lite sånt där här. Så att jag tror att det kommer bli en kul helg. Hur sugen är du på ett SM-guld då? Ja, det är aldrig fel att vinna. Så jag får väl säga att jag är jättesugen på det.